Begränsad inkomst. Och de har liksom begränsad inkomster. Inte gå med hyresvärden som vill höja hyran hela tiden och tjäna pengar. Det är okej att tjäna pengar till stort företag eller det kan vara vad som helst, men hyresgästen är den som betalar det. Värsta notan på stort antal. Och det berättar hyresgästen. Thank you.
måste vara rätt. Straff i liv för höjre straff. Vi straffas allt eftersom när fugitiv flyger ut. Så du nära han var? Oh, shit.